Vänta. Blå, beige. Han har så bråttom, du vet. Vänta lite. Scoreboard. Score. Yes, scoreboard. Vad fan var det? Ner. Det är inte sagt ner där. Blå huvud, ja. Och så apply. Och sen är vi redo. Fick han en varning? Varning också. Ja. Du har inte lagt ut en varning till blå för han ramlade också. Ja, yeah, det ska jag göra. Okej, bra. Förlåt. Men jag tänkte bara komma på poängen. Förlåt mig. Yes.
Hong Kong Chang. Hong Kong Chang. Hello, hello, hello. Hong Kong Chang. Hong? Yeah, Kong Chang. Red? Yes. Hello. Vad håller de på med? Ja, vad gör ni? Kör! Men pratar man om han vill någonting annars så startar matchen. Antingen eller. Samim, antingen eller. Antingen tar du reda på det eller så är det ingenting som är viktigt. Kamcham eller inte? Kamcham. Lägg till kamcham. Ja, men lägg till den för han har sagt den först. Jag tycker inte att han har det. Eller hur? Ja. Och nu är det syn. Ja. Okej. Ja, när han gör signaler, inte direkt. Så kommer det upp. Ja. Är det att de är för följa liksom? Ja. Eller är det en inställd för följa?